Det är vårbruk hos Per och Eva Husmo utanför Kumla i Närke. Det har bara BM, Volvo och Volvo BM-traktorer. Här kommer Per med gårdens Volvo 230 Victor. Han har precis fixat gödselgivan på höstvetefältet med snurran. Pers harvtraktor är Volvo BM 700 och den gått strax över 5000 timmar. Nu kör han sista harvdraget innan det är dags att så. När det är dags att fylla den 3 meter breda Wärtsilä kombisåmaskinen så använder Per lastartraktorn Volvo BM 2250. Den fixar de tunga säckarna hur lätt som helst. Sodden fixar Volvo BM 700 hur lätt som helst och nu är det bara att vänta på lite vårregn. Vilken underbar tid!